Hjärtligt välkomna ska ni vara till Studio Oddset. SHLs grundserie närmar sig sitt slut och snart drar ett rafflande slutspel igång. Och här för att prata om detta har vi två hockeytokiga killar nämligen. Fredrik Wari och Uffe Bodin. Välkomna! Tack så mycket! Uffe, nyligen hemkommen från Tampa. Jajamän! Berätta, vad gjorde du där? Jo, jag har en podcast tillsammans med några kollegor som heter NHL-timmen. Och under säsongen så anordnar vi NHL-resor. Och i år var en av dem till Tampa, vilket var väldigt skönt att åka till 25-30 grader värme så här i mars. Råkade det bara bli sol och värme? <laughs> Eller, <laughs> det kanske fanns eller en hade, du, hade med du ett finger med, med i spelet? I location. Uh, jag hade första valet lite draften, om man säger så. Välja vad, vilken resa jag ville följa med på. Den där låg ju ganska högt på, på listan, på man då. Vad jag har förstått så är du någonting av ett hockeylexikon också, i, i, i huvudet. Uh, Fredrik nickar här. Uh, orakel, brukar jag säga. <laughs> jag eh, tänker att du får väl bevisa dig genom att svara på frågan hur många VM Fredrik har spelat. Mm, det var en bra fråga. Mm. Okej, jag gissar på två. Ja, helt rätt. Gissade du eller visste du? Nej, men jag... Ja, jag gissar väl, kan man säga. Men jag, han, han hade ju en, en kort, men väldigt bra, ska man säga, peak på sin karriär. Där han var bland de bättre i Sverige. Så jag tänkte där borde han ha lyckats nästlas in. Du klarar orakelstämpeln Ja, vilken tur. Med det svaret. Då lever jag vidare. Här. Fredrik, du har också varit ute längs vägarna ja. besökte hockey och besökt hockeyallsvenska profiler. Yes. Berätta om Vargen kommer. Ja, exakt. På C har jag fått chansen att träffa hockeyallsvenska profiler utanför rinken. Hur har det varit då? Nej, men riktigt kul. Det finns ju många sköna profiler inom hockeyn och det är det jag vill visa. att Det är inte bara den här stela ibland, stelheten som kommer i, i allvaret utan det, det finns väldigt många bra och sköna människor inom hockeyn. Ja, Härligt! Vargen kommer, det missar vi inte. Eh, ni har eh, spanat lite kring eh, SHL. Och du Fredrik har noterat att SHL börjar likna NHL lite mer vad gäller övergångar. Berätta hur du tänker. Ja, men jag tycker att jag har sett eh, den här säsongen att man eh, gör raka trader. Övergångar har ju varit tidigare att man byter lag eh, när det inte funkar för, för spelaren eller för klubben. Så. Men nu har man ju bytt eh, spelare. Till exempel eh, frölunda timro bytte med Filip eh, Westerlund och David Prince rakt av. Såna här trader så kallat som det finns i NHL också. Och eh, jag tycker väl att det är positivt. Jag tror att vi kommer att få se mer av det åren framöver. Vad säger du För är det här en slump eller är det en trend? Nej det blir ju inte som i för i vissa av de här fallen är det lån då som Fredrik var inne på. Men jag, jag tror väl att det, det fyller väl en bra funktion. Jag menar ta den här grejen som Örebro gjorde, och Malmö gjorde till exempel när de bytte Markus Björk mot Stefan alltså då fick Malmö fick en offensiv back, vilket de har saknat lite grann sen fick en, en lite mer defensiv back och dessutom en, en kille som är från stan. Så att, det handlar lite mer om att anpassa efter vad man har för behov för tillfället. Och det tycker jag väl de har löst på ett bra sätt. Jag tänker ju att liksom, Sverige rent kulturellt inte är tillräckligt känslokalla för de här traderna. I USA och NHL så upplever man ju som att så här, det, det är helt objektivt. Man tänker inte på på någonting annat än mm. rent sportsliga. Nej. Börjar det luckras upp också i Sverige? Nej, ja, men det kommer aldrig bli som en eller som Uffe är inne på på grund av vissa, vissa grejer. Men, men jag tror att det kommer att... Både klubbar och spelare har ju mer att vinna på det också när man känner att man inte funkar med varandra. Och hitta en lösning sådär när man saknar en, en offensiv back eller en defensiv back och gör ett byte rakt av så är det ju bara, bara vinnare i en sån deal. Uh, och för din äh, spaning handlar det om att äh, SHL har blivit lite jämnare? Ja, alltså tabellen är väl alltid jämn, men jag tror min poäng där är väl att eh, det, det kändes som den här säsongen var lite av en baksmälla eh, jämfört med i fjol när vi hade Elias Pettersson, vi hade Rasmus Stalin, de här unga stjärnorna som verkligen eh, jag tyckte lyfte SHL till en ny nivå. Och det var lite baksmälla i början på den här säsongen, men jag tycker att, kanske att det bristande underhållningsvärdet har, det kompenseras av att det är jämnt, och jag tror att det, till, det, man kan dra en parallell till fotbollsallsvenskan, det är inte den mest underhållande ligan i Europa såklart. Men... Det fansen går igång på är att det finns en, en stark rivalitet mellan klubbarna och det finns en, en jämnhet. som man vet aldrig riktigt vilket lag som kommer att vinna. Men tror du det spelar någon roll om det är jämnt med offensiva styrkor eller defensiva styrkor? Spelar det någon roll? Nej men jag tror såhär, ta Luleå till exempel som är liksom ett starkt topplag i De spelar ju definitivt ingen rolig hockey. Men jag tror att deras fans definitivt föredrar att de vinner och är i toppen och att de gör många mål. Mm. Så jag tror att... För fansens del så är det liksom framgång och att det är liksom bra rivalitet. Så mycket viktigare än offensiv hockey eller starka profiler. Fler övergångar inom SOL och en jämnare tabell således. Det är vad vi har lärt oss hittills. SHLs grundserie är alltså på upploppsrakan och nu så ska Uffe och Fredrik få dela ut lite ris och ros för säsongen så här inför slutspelet. Om vi börjar med risen och floppen så är herrarna överens. Den går till Linköping. Vem vill börja med att ta fram klingan? Jag kan ju börja, det är kul att Uffe är här med mig här och tar Linköping också. Men... Ja, men jag tycker att med den truppen man har på pappret och de pengarna man lägger ut... Så, ...och jag får känslan att de gör, så ska man vara topp sex. Mm. Vad upplever ni inte stämmer väl ute på banan då i det sportsliga? Ja, det är väldigt svårt att, att säga, men jag, jag kan känna att... Eh, ...ibland upplever jag att motståndarlaget eh, kämpar hårda för att vinna. Liksom den sista procenten som krävs för att vinna matcher så, så är det oftast det andra laget man får känslan att de går in i situationerna lite mer än vad vissa spelare i Linköping gör. Så. Är det någon spelare man är extra besviken på eller ger vi en kollektiv till hela laget? Alltså, jag, men jag tycker väl kanske vissa spelare man förväntar sig mer av. Mattias Bäckman kom tillbaka, sin egen produkt, jag kanske hade förväntat mig mer av honom. Han var i princip en landslagsback när han lämnade för Nordamerika för ett par år sedan. Så där tycker jag inte det funkar speciellt bra. Framåt värvar om James Wright, en NHL-meriterad nordamerikan. Jag hade kanske inte jättehöga förhoppningar att han skulle ge mycket poäng, men jag tycker att ska man värva spelare till SHL-importer då tycker jag att man ska verkligen värva spetsspelare som kan göra skillnad offensivt, inte kanske en brunkare. Mm. Ser vi till det positiva då, till flippen och till rosen, så tycker Fredrik att Luleå trots sin tråkiga hockey förtjänar det stora omnämnandet här. Ja men jag tycker det, jag tycker att man har... Det har hänt något sen, sen Bulan kom in där som tränare, men i, i år har man verkligen satt sitt spelsystem som, som Bulan vill ha. Och hela gruppen har verkligen köpt det, och man märker verkligen att, att Luleå har gått ihop som, som stad också med allting runt om, hockeyn. Och jag tycker att... Eh, Luleå värde värda att ligga i toppen av SHL med det, det man har presterat. Så att, helt klart min flipp. De är så konsekventa i allt de gör. Mm. Det är, tal, liksom, varje match är den andra lik på något sätt. De, de gör alltid samma saker bra. Det är ju en jäkla bra trend att ta med sig in i ett slutspel såklart. Uffe, han har valt att dela ut sin ros till en spelare, nämligen 19-årige Emil Bemström. Berätta varför. Ja men att alltså, komma från hockeyallsvenskan. Nu ska vi veta att han platsar ju knappt i Leksand i fjol. Uh, som väl var ett halvdant allsvensk lag. Och sen går han in och gör över 20 mål direkt här i Djurgården som 19-åring. Det tycker jag är anmärkningsvärt. nu såg ju redan han gick in. JVM var inte någon bra upplevelse för, för det svenska laget. Men han gick in och gjorde sina mål. Samma sak nu när han debuterar i Tre och Tre mål. Tre matcher där i Beijer Hockey Game. Så liksom var han än är någonstans så gör en mål. Och det är ju en ganska ovanlig eh, förmåga att ha i svensk hockey egentligen. Vi har inte så många utpräglade målskyttar. Men han har verkligen visat att han har den spetskompetensen. Och det är den som sticker ut eller har någonting annat i registret som du tycker är Nej men det är hans skott. Det är han skott eh, direkt skott. Jag vet inte hur många mål han har gjort. Från, från den vänstra tekniskt i powerplay. De, de hittar ju honom där varje gång. Han, han är otroligt bra. Och, Precist direktskott som har gett honom väldigt bra utdelning. Tror ni det här är det, det sista vi ser av honom i SHL? Eller tror man på en säsong till innan han sticker? Nej, jag är rädd för det. Jag tror att han har spelat för bra om man säger så. Mm. Jag tror att uh, Columbus Blue Jacket som har hans rättigheter, de är nog jäkligt sugna på att plocka över honom så fort hans säsong i Sverige är över. Wemström till Anna Han har jag, ja, det där är ett fegt svar. Ja, <laughs> ja, det är vilka som, som kommer loss jo, från men nu, nu pratar vi inte om hans chanser, nu pratar vi om vad du tycker. Tycker du att han ska vara med i VM-truppen eller inte? Nej. Och vad säger du? för det? Nah, jag vet, alltså, En sån spelare vill jag se, liksom, han måste få en offensiv roll, han måste spela powerplay. Och nu vet vi inte såklart vilka spelare som kommer loss till VM, men jag har ju svårt mm. att se att, att han skulle kunna få en sån roll i ett, ett VM-lag. Med tanke på hur... Många mm. spelare från NHL som Grönborg och hans killar vanligtvis för oss. Så jag, jag tror det blir svårt. Mm. Okej. Okay. Eh, vi avslutar med grundseriens MVP. Och här är herrarna överens igen. Luleås sista utpost. Joel Lassinanti. Berätta, var det ett enkelt val? Jag tycker det. Han har hållit en hög klass liksom hela, hela vintern. Han stor del i att Luleå ligger i toppen och ser otroligt självsäker ut i målet. Och, och som hela Luleå så, så litar de på Lassinantti i mål och han har gjort väldigt många avgörande räddningar. Vad säger du för? Ja, jag skulle säga att Adam Reideborn var nog min kandidat väldigt långt in på säsongen för Djurgården. Men jag tycker att senaste månaderna här så har Joel Lassinantti, tycker jag, tagit sitt spel till en ny nivå som vi inte har sett honom göra förut. Så... Om jag har förstått det rätt så blev han för första gången en målvakt som blev månadens spelare här i februari. Korrekt och det var välförtjänt. Jag tror han har åtta segrar på åtta matcher och så här 96 i räddningsprocent. Så att det, ja, han var helt outstanding helt enkelt. Har han någon spetsegenskap skulle ni säga? Eller är målvakter lite allround? Alltså, han är ju väldigt Liten och kort för att vara målvakt idag. Han är, jag tror han är 1,76 och målvakterna idag tenderar att vara en bit över 1,90. Eh, jag skulle säga att hans förmåga att läsa spelet, tycker jag, utan att vara målvaktsexpert, men det är vad jag säger Jag tycker att han lyckats skära av vinklarna och kan även, trots att han inte är så där stor och täcker lika mycket som en sån här jättemålvakt, så ja, hans förmåga att läsa spelet gör att han kompenserar sin storlek. 76 alltså. Kanske inte är för sent. <tryck> I veckans slys så fokuserar vi på torsdagens avslutande grundserieomgång. Men vi ska också blicka lite framåt mot slutspelet och vilka vi tror eventuellt lyfter den där SM-bucklan. Men om vi börjar i torsdagen så är det ett par intressanta matcher. Hur viktigt skulle ni säga generellt är det med de här slutplaceringarna i tabellen inför, inför slutspelet? Väldigt viktigt är det ju. Framförallt vilken det kan ju handla om att man får fler hemmamatcher ju högre upp man, man kommer upp. Och samtidigt vill man ju ha en bra känsla in i slutspelet, att man kommer in som ett vinnande lag. Luleå avslutar en fantastisk grundserie hemma mot Växjö. Vad tror ni om den här matchen? Jag tror att Luleå kommer vinna. Samtidigt så Växjö är ju ett lag som i slutet av säsongen så börjar man klättra. Man har väldigt många spelare som har varit med och vunnit tidigare och, och, och som blir bättre av slutet av säsongen. Men nej, jag tror att Luleå drar längsta strået och vill kliva in i slutspelet som vinnare. Ryggar du varg här eller? Har vi ett mott? Ja, men just att äh, försöka besegra Luleå på bortaplan har visar sig vara väldigt svårt den här säsongen. Så äh, jag, jag tror också att de går in i slutspelet med en seger i ryggen. Det spelas förmodligen väldigt målrik hockey i Värmland. Färjestad, grundseriens målgradaste lag mot eh, Djurgården. Mm. Blir det ett målkalas här eller är jag ute och cyklar? <laughs> ja, en klassisk match måste jag säga. Ja. Färjestad-Djurgården är alltid stora matcher. Och... Färjestad är som det säger ett målglatt lag, så att förhoppningsvis får vi se mycket mål. Men jag tror att det brukar alltid bjudas på en riktigt bra hockey. Mm. Eh, inte den här tråkiga hockeyn som Uffe för... tycker. Då. Nej, men Nej. nu när man sitter och summerar grundserien lite grann, det, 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 så matcher jag minns. Som jag går ju mycket på Hovet eftersom jag bor där i närheten. Och... Några av de bästa matcherna jag har sett den här säsongen har varit just mellan Djurgården och Färjestad. Det finns liksom den här historiska rivaliteten och fansen gillar inte varandra och hela den där biten. Och det brukar alltid bli bra indramning. så det kommer, Jag tror att det kan bli en målrik match. Vilka tror ni drar längsta strået här då? Ja, du får börja den här gången. <laughs> ja, men jag säger Färjestad. Jag tycker de ser starkast ut. Jag är rörande överens med Oraklet. Etta Färjestad. Okej, eh, vi kan väl blicka lite framåt då mot eh, slutspelet och eh, fråga Fredrik och Uffe vad de har för profetier där och Börjar man med oraklet så, om vi pratar målgladast lag. Ja, vi har ju pratat Färjestad här och jag tippade dem som svenska mästare inför säsongen och jag tror att de kommer gå långt nu också så att det, det känns ganska givet att det är laget som, som kommer att finnas med där i toppen. Så jag, jag tror på dem. Säger du emot? Nej jag gör ju inte det. Alltså med den äh, spelarna som Färjestad har, rent målproduktion, så, så kan jag inte se något annat lag att göra fler mål än Färjestad, som jag också tror går långt i slutspelet. Är oddssättarna ute och cyklar här, eller är det tråkiga Luleå är det tredje hans favorit till flest mål i slutspelet? Ja, det är väl om de spelar väldigt många matcher på vägen till en eventuell final, det är väl då de har chansen. Men jag tror inte, spelar de lika många matcher som Färjestad eller Frölunda, så är det svårt att säga att de kommer att göra fler mål. Eh, Målkvoten bortsett då. Vilka lag ser ni nå finalen? Hur ser ni slutspelet framför er? Var vi överens där också? Är vi så tråkiga? Ja, jag tror att vi är ganska rörande överens. Ni pratar om att det är Luleå som är tråkiga. Ja. ja vi har ju klätt oss likadant också, ja. så att vi tycker mycket samma lika. Men jag tror att såklart så handlar det mycket om placeringar i tabellen men jag känner ändå att Luleå och Färjestad är de lagen som har stuckit ut lite mer i år och jag tror att och kommer mötas i final. Har Växjös framgångar på sistone gjort att det är ett lag som har det där i sig nu? Att oavsett hur grundserien har sett ut så, så sitter det liksom lite i, i väggen att man når finalen? Alltså jag, tror, jag tror definitivt att de har en möjlighet att gå långt. Samtidigt så har de väl inte... De har varit bra men inte tillräckligt bra tror jag för att gå hela vägen. Men det är inte så konstigt, men bara titta på vilka spelare de tappar inför den här säsongen. Elias Pettersson, Robert Rosén, Erik Martinsson. Det är en ganska lång lista på bra spelare. förvänta sig att de ska kunna ersätta alla de där. Nej, det är svårt. Så om motståndet vill sig rätt i slutspelsträdet. Vilka två lag spelar semifinalen lite enligt Uffe Bodin? Luleå och Färjestad. Och du säger också Luleå och Färjestad? Yes. Yeah, yeah, yeah. Jaha, väl där då. Så måste ni välja sida. Ja, och jag känner ju att det finns en annan vinnarkultur i Färjestad. En förening som verkligen vet hur man vinner och när man väl har chansen med det laget de har i år så, så tror jag att man har rätt knappar att trycka på för att vinna SM-guld mm. Oddsmässigt ser vi också att Frölunda smyger med. Bör mm. de nämnas i guldsammanhangen, eller? Ja, de har ju varit väldigt mycket upp och ner den här säsongen. Väldigt djupa dalar och höga toppar. Så det är frågan om, men jag tror att hittar de rätt och spelar den bästa hocken som de har visat under säsongen, då kan ju de hota vem som helst. Är du överens med Varje här igen om att Färjestad eventuellt då drar längsta stråt? Ja, kanske mer. Alltså egentligen, ja. Ska du inte bara backa tråkiga Luleå? Det ja. blir guld. Ja, men, ja. <laughs> <laughs> Eftersom jag tippade Färjestad inför säsongen så vill jag stå fast vid det. Och jag... Jag tror väl någonstans att den där offensiva spetsen, inte till trots och Luleås starka defensiv till trots blir avgörande i slutändan. Och på tal då om lite så här vinnarkultur och att det sitter i väggarna. Det börjar väl bli dags för Färjestad att vinna igen för att upprätthålla den statusen, eller vad säger ni? Ja men så är det absolut. De har haft en del tunga år men jag tycker att det de gjorde inför förra säsongen när de gjorde en helvändning eller vad man ska säga, liksom började plocka in lite mer folk utifrån en liksom gått i samma julspår kört i samma julspår tidigare. Så att jag tror att det har varit nyttigt för dem och jag tycker att de har hittat en, en spännande mix där i sitt le ledarskap och även i, i spelartruppen. Ja, det blir spännande att se ifall Färjestad kan ta en ut SM-guld men de får börja med att ta sig an Djurgården i grundseriens sista omgång. Stort tack till Uffe och Fredrik för att ni kom hit. Tack, Missa tack. inte Vargen kommer och eller NHL-timmen. Vi ses nästa vecka igen. Ha det bra. Mors!